Kom igen, Lars! Jag får några meter ner till Anton Nilsson ifrån Göta. Här ser vi klockan visar 7:32. Bra Lars, kom in nu! Tidar var på andra platsen. Jag tycker att springer fint. Han släpper inte i hög grad så himla mycket. Men det är ju väldigt otacksamma här med de flesta löparna. Det ser vi upp på Kingstedt i den här. Men det är en stark kille som är van och snurra på banan. Vet vad det handlar om. Det sista varvet. Då ringer i klockan. Ut på det sista varvet. Anders ska ha 8.05 ungefär. Passerar han på 8.05. Och vi håller ihop den 35 runda. Bra Lars, kom igen! Bra Lasse, kom igen nu! Jobba, jobba, jobba! 8.30 ser vi där. Passerar Otto Kingstedt på 8.30. Har vi en 30 runda på Otto så kommer även han under 9 minuter. Anders Grahn rullar in på den finfina tiden 8.38. En riktig kanontid av Grahn. Jag tror att det är personligt rekord med honom. Kring 10 sekunder. Andreas Jansson rullar in strax över 8. Kom igen Lars! Kom igen nu! Jobba Lasse! Kom igen Lars! Kom igen Lars! Precis före Holm, han hade släppt det här området långt där. Jonathan Arbius från Uppsala. Han är 9.18. Sen har vi också Jonas Örnbäck, 9.25. Och Anton Nilsson från IF Göta är också i mål. Ja, det var ett riktigt bra lopp. Framförallt av Enhörnas Anders Grahn. 8.38 hade vi honom på ungefär och den är duktig junioren Elias Jansson som gick in på runt till personbästa 8.45.